inte kom då? Hej. Som om det regnar i mitt hjärta, känns saknaden som när en ängel fäller tårar för kärleken. Någon har sagt att det finns rosor som aldrig dör. I mina drömmar kan jag se dem. Nu ska du till Stockholm. Helt otroligt. Finns orden som för alltid stannar kvar. Håller vi öronen öppna? Skojar du? Jag kommer sitta klistrad vid Svensktoppen varje lördag.